Det härskande så kallade paradigmet inom västvärlden, det är ju det här med utvecklingsläran, evolutionsteorin. Ja, jag menar, det finns ju en elasticitet i skapelsen, en anpassningsbarhet. Va? Det lustiga var det, när man börjar läsa och stöter på i litteraturen och i massmedia såna här saker som gör att man ser att det kanske inte stämmer, evolutionsteorin. De hade ju planterat ut finkar på liknande öar som Galapagosöarna. Jag tror det hade tagit 17 år för finkarna att ändra vingpennor, näbbar, klor, beroende på den nisch de levde i för att kunna livnära sig. Och det tog alltså inte miljoner år. Slår man då på YouTube, slår man på internet och letar efter föreläsningar om fossil. Hur blir ett fossil till? Alltså det ser snarare ut som det är ett katastrofscenario som har skapat fossil. Snabb död, snabb begravning, högt tryck. Du har ju idag levande fossil som är identiska till de som är fossiliserade. Kvastfening, en fisk där då, som faktiskt man kan fiska upp utanför Madagaskar fortfarande idag. Den har inte alls förändrats under evolutionens tid. Du kan inte... Om du har mammutar som är fastfrusna i sibirisk tundra och i Kanada och i Alaska. Och de har så dött stående med tropiska växter i munnen. Hur kom det sig? Då frågar man sig, hur fryser du en elefant? Det är ju kilo där. Vid vilken temperatur ska du frysa en elefant? För att han ska dö sakta stående med mat i munnen. Och 4 meter höga alltså. Ja, alltså då måste det vara kring minus 200 grader Celsius som har kommit som en sköld. Smocka. I varje fall så var det värre snö och väder än den här vintern. Ja, så hur har det kommit till då? Va? Är det en komet som har träffat jorden? En komet håller plus 2 grader Kelvin, minus 269 grader, 68 och 70 grader. Ja, hur Gud fixade syndafloden som det egentligen handlar om, det vet vi inte. Men... Syndafloden, vad är det? Man läser... flod. Ja. Antagligen. Man läser och ser att det finns 250 antika legender, fristående Bibeln, i Kina, i Indien, i Latinamerika, på Grönland, överallt, om en jättestor flod som dränkte allt levande liv, en stor båt som räddade all djuren och människor som överlevde den båten. Det finns alltså fristående Bibeln sådana här berättelser, och just om samma sak. Och då undrar man lite grann, får man in alla de där djuren i den där farkosten? Och det visar sig att räknar man på det så får in alla landlevande djur på par. Så du har ju då, hundar har ju jättemånga olika varianter. Va? Men man har ju spårat hund tillbaka, man ser ju i tidningsartiklar, vetenskapliga artiklar, hunden tillbaka till några vargar bara. Du har, det är en intressant grej, du har människans antal. Om du räknar människans antal baklänges, så du har en sån här exponentiell kurva som går upp. Den kommer du ner med till en 4500 år bara. Sen har du ner på 8 individer igen någonting. 5,5 individ statistiskt sett. Mm. Och då är det frågan, ska vi vara generösa? Man kan se de här frågetecknen kring evolutionsteorin. Om människan har varit, låt säga, en halv miljon år gammal. Då har alltså människans antal legat och krupit hela tiden på 100 000 individer. För att plötsligt nu då, senaste 4500 åren, pong, hoppa upp så här. Har det varit sådana här kurvor hela tiden då, va? Om man påstår att människan varit så gammal, va? Det är sådana här frågetecken som man ser att det är kul och intressant, va? Men det blir inget svar ifrån de som hävdar evolutionsteorin. Nu säger att de kanske kan svara på en av de här 10, 20, 30 frågorna. Men du har ju sådana frågor som dyker upp som månens avstånd. Månen fjärmar sig jorden med 4 cm per år. Om jorden är 4 miljarder år gammal, då måste ju månen ha suttit ihop med jorden. Och då blir det ju som en magnet, va? Mm. När du kommer för nära. Slungades månen loss ifrån jorden? Hur gick det till? Skulle inte månen ha dragit med sig allt vatten? För idag så har vi ju, det bara det att månen går runt jorden så följer vattnet med. Bevisligen har vi vatten. Var kom det ifrån? Du gör den här uratmosfären. Andra vetenskapsmän ska försöka göra elektriska urladdningar i provrör. Där de har en uratmosfär, säger de.
Men vad bestod den av då? De har plockat bort syre. Bara för att få det här att inträffa. Den skapar inget liv, den processen. Ja, den skapade... Vad var det den skapade? Vissa aminosyror. Men det finns de med så att säga vänster eller högerhänta. Ja, visst det. Du har cis och trans. Ja, och det finns bara en sort i levande celler. Ja. Och där är en blandning. Ja, det är en blandning där. Plus att du var tvungen att ta bort syret för att få den här kemiska reaktionen att inträffa. Ja, men titta på cellen. Allt levande, det har ju ett språk. Alltså en kod som är nedlagt i DNA-molekylen. Och det språket, det står för bildandet av bland annat alla aminosyror som bildar proteiner. Mm. Och den i princip så tillverkar den sina egna maskiner i cellen för att reproducera sig själv. Tänk vilket sammanträffande. Vi har hönan och ägget problemet där. Man, som Berlinski skrev, man funderar på det hönan och ägget problemet och bestämde att ägget var en höna. Men det ser snarare ut som om Gud skapade hönan som la ett ägg. Mm. Därför att, hur ska man säga, ja, man slår på YouTube efter irreducible complexity, icke-reducerbar komplexitet, och du får en forskare som heter Michael Behe, en professor i biokemi, biologi. Och då, det han kom på, det var ju så här att du kan riva isär de här små biologiska motorerna som finns då, va? Vi säger att du har en liten bakterie med en flagell, en svans. Den har en liten motor. En utombordsmotor som sitter i rumpan på lilla bakterien. Som går runt med full spätta en millisekund och sen så åt andra hållet. Den här lilla motorn består av 14 delar. Och du kan inte, de här delarna kan inte... Om vi säger att Big Bang och evolutionsteorin påstår att alla delarna ligger på bordet så att säga. Då ska den här lilla bakterien tänka sig att ja, inom 15 generationer så kommer jag behöva det här. Så då går jag och plockar en del här och sen en del där och en där. Slutligen så får jag en funktion. Det verkar ju resonabelt ibland, men tänker man efter så går man ner på molekylnivå och ner på de här små molekylära motorerna. Den här lilla motorn som för svansen för bakterien, den har en del som inte funkar om inte en annan del finns där. Och den andra delen kommer inte fungera om inte den första finns där. Vilken av delarna kom först? Alltså, det ser ju snarare ut som om det fanns en designer som satte hela motorn vid ett tillfälle. Mm. För då fick du funktion. Mm. Och funktionen som kunde förvisso väljas vidare till nästa generation och förändras, ja. Alltså allt det som evolutionsteorin och vetenskapen ser är alltså återigen inte fel, va. Men vad är det som inte är sant och vad är det som är sant, va? Jag skulle vilja hävda att evolutionsteorin är fullständigt galen. Det finns en massa av forskare som måste tro på det här officiellt evolutionen för att få sin karriär, men som inser att, som en skrev här, att om man godtyckligt ändrar en tråd, en koppling i en tv-apparat, så är det sannolikt inte så att man förbättrar bilden, va? Tvärtom. Nej, man sätter en funktion. Alltså, det krävs ju återigen intelligens för att städa i ett rum. Det blir ju inte till någonting för att man bränner av en smällare i det där rummet, en dynamit, va? Nej. Och det ser ju snarare återigen ut som om en designer satt i hela motorn vid ett tillfälle. Det är som ett potappjobb, som en sa. Hela universum är som ett potappjobb. Alltså fixat. Det är fixat av någon. Ja, och man märker ju också att såna här intressanta frågor kan man hitta, som de här mammuterna, som irreducible complexity, månens avstånd. Du har ljusets hastighet. Ser ut att sacka. Ser ut att vara den enorma fjärden som är uppskruvad. Den sackar. Man har, om man då har Big Bang, man har en stor explosion där i mitten någonstans, va? Då flyger alla grejer ut i en jämn, så att säga, jämn fördelade ifrån en stor smäll tydligen, va? Men alla stjärnorna är placerade i kluster, och de här, det är inte så att du har sådana frågor. Vårt eget solsystem som är ännu närmare oss då, va? Du har ju de jätteplaneterna är bort ifrån solen. Och den här filosofin, det var en filosofi som den här, vad hette han då, begravde i Uppsala domkyrka, mystiken Immanuel Swedenborg kom med. Att det skulle blivit en svans härifrån solen, så han hade slungat ut planeterna och så skapades vårt solsystem. Men man har ju inte... Ja, varför inte det mest självklara? I begynnelsen skapade Gud himmel och jord.